Välkomna tillbaka till Småbolagsdagen 2018. Jag heter Agneta Jönsson och är moderator på den här presentationen. Ni kommer också få tillfälle att ställa frågor till bolaget när vi har lyssnat på när VD Lars Lindell presenterar Aktionär. Välkommen! Tack! Som sagt, jag heter Lars Lindell. Jag är VD för Aktionär. Vad vi gör världens minsta radar. Och det är ett helt radarsystem och vår målsättning är att vara världsledande inom området. Väldigt små och strömsnåla radar. Och det här är väldigt svårt för publiken att se, men det här som jag kan visa efteråt är världens minsta radarsystem. Och vi tror att vi redan är där idag. Vi ser inga konkurrenter som är i närheten vad vi gör. Explore the next sense. Så fort vi börjar visa den här för världen så frågar alla, vad ska man göra med den här? Så vi gjorde den här lilla videon som egentligen visar vad är de olika applikationerna. This is a radar that opens up a new world for interaction. Imagine the possibilities. Expect security devices such as cameras, fingerprint readers and face recognition systems to obtain an improved understanding of their environment by detecting movements, shapes and material properties. Imagine 3D sensors that can measure distance accurately and detect proximity. Sensors that record motion, speed and material properties. This technology can be used in several consumer electronics products such as vacuum cleaners and other home robots. Expect to accurately measure speed of fast moving objects with your phone. Expect a radar that can assist a camera in the making of 3D pictures of different objects with millimeter accuracy. Imagine the e-commerce possibilities. Expect sensor technology that has an improved understanding of the environment and can be used for gesture control and human interaction with small devices that cannot have a large touch display. Imagine high-performance sensors which pinpoint metal and wood objects inside walls and even measure the depth of a drill hole with millimeter precision. Expect that this sensor has such robust performance it can guide a drone and deliver a package with care. This sensor is a high-precision radar system integrated on a single chip. For the first time, this enables radar functionality to be integrated in battery-powered and portable devices. Now we have revealed a few dimensions that this unique invention can unfold. Which dimensions do you want to explore? Så den där filmen den visar lite av de olika use cases som man kan ha för vår radar. Och vi satte ihop den egentligen för att kunna visa folk vad vi tror man kan använda den till. Mats och Mikael som ni såg på videon är två av de grundarna som finns i bolaget. Det finns fler grundare men de är fortfarande kvar på universitetet och forskar i Lund. Lite om vi noteras i december förra året på Nasdaq First North. Vi har ett market cap som är runt en halv miljard svenska. Och som ni ser här så är alla i managementteamen och nästan alla i styrelsen aktieägare i bolaget. Investeringscase för oss är väldigt lätt. Vi har en världsledande teknologi och det kommer jag kunna visa i slidesen som kommer. Marknaden som vi ger oss in i, som kallas för 3D-sensormarknaden, finns redan. Den är redan stor och den växer väldigt snabbt. Vår produkt är klar för att produceras i stora volymer. Och vi har fortfarande, efter IPO:n, en väldigt stark kassa. Det är viktigt för oss att ha. Och vi har en affärsmodell som är väldigt skalbar. Vi kan sälja väldigt stora volymer utan att vi ska behöva öka våra kostnader, vår burn rate, särskilt mycket. De segmenten vi satsar på är robotar och drönare naturligtvis och vi har en hel del interaktion med kunder i det segmentet. Naturligtvis mobiltelefoner, de flesta i vårt bolag, vår bakgrund är mobiltelefoner. Så att förr och senare så ska vi dit. Internet of Things, där får vi väldigt, väldigt mycket intresse för vår produkt och det hänger ihop med att vi är så strömsnåla.
Naturligtvis, industrin är ett stort segment. Allting ska ju mätas i industrin. Healthcare och fitness, vad jag menar där, det är att vi tror, eller vi vet, att vi med vår produkt att vi kommer kunna att mäta både andning och puls utan kontakt. Och sen automotive, där pratar du framförallt om olika typer av use cases inuti bilen. Allting från geststyrning till passenger detection, sitter en människa, mår han bra? Och enkla use cases som att öppna bagageluckan med din fot. Det som är de unika grejerna med vår produkt och framförallt det som är innovationen, det är att vi är millimeternoggranna och vi förbrukar otroligt lite ström. Och jag ska förklara det lite mer i detalj senare. Vi kan naturligtvis mäta rörelser som man gör med radar, men vi kan mäta multipla objekt också. Det är inte alla teknologier som kan. Optimerad integration, vad vi menar med det helt enkelt, är att vi har stoppat alltihopa i en enda kapsel och gjort den väldigt, väldigt, väldigt liten. Vi har gjort den 0,8 mm hög av den anledningen, därför att det måste vara under en millimeter för att kunna komma in i en mobiltelefon idag. Dessutom så finns en annan aspekt av vår radar och det är att vi kan integreras bakom plast och tunt glas och skina igenom. Många av de konkurrerande teknologierna jämfört med oss måste ha ett litet hål eller en apertur att skina ut. Och blir det hålet skitet, ja då blir sensorn blind. Vi kan ligga bakom plast, vilket är en större frihet för designers att integrera vår produkt. Material identification, vad vi menar med det är att, och det är kanske inte identification utan det är classification, men vi är en time of flight sensor, vilket innebär att vi mäter avstånd genom att mäta tid. Det innebär att alla andra aspekter av signalen, det är alltså amplituden och formen på den kurvan som kommer tillbaks är oberoende variabler. Av den anledningen så kan vi säga att det här materialet studsar annorlunda än det här materialet. Vilket studsar annorlunda än det här materialet. Och på så sätt klassificera olika material. Och robustness, det vi menar med det är inte någonting som specifikt för vår teknologi. Men det är specifikt för radar jämfört med IR-sensorer eller ultraljudssensorer och det innebär alltså att vi har inga naturliga störkällor. Det finns inga naturliga saker som kan störa vår radar. Naturligtvis kan det bli störd av andra grejer i samma frekvensband, men IR och ultraljud och även magnetometrar kan bli störda. Lite om teknologin. Vi kallar vår teknologi för Pulse Coherent Radar. Och det är ingenting som, det finns andra som kallar sin teknologi för Pulse Coherent Radar. Men vi valde det namnet av en enkel anledning. Att vi tycker att det bäst beskriver vår teknologi. Och vad vi menar med det är att pulsat, det innebär att vi pulsar upp väldigt snabbt. Skickar iväg en signal och sen pulsar ner igen. Och vi gör det här på picosekunder. Sen är vi då koherenta, vilket innebär att vi är väldigt, väldigt noggranna. Och det som är innovationen i produkterna är att vi både pulsar och koherenta samtidigt. Vad det innebär, vi kan göra upp till 2 meter säger vi, men det är mot en viss referens. Vi har faktiskt i våra labb nu mätt att får vi ett stort objekt med en stor yta och den är vinkelrätt så kan vi göra upp till 10 meter. Noggrannhet. Absolut avstånd så är vi under millimeter noggranna. Men när det gäller relativa avstånd nu så är vi ner och mäter på mikrometer noggrannhet. Vi kan göra multipla objekt vid 60 GHz-bandet och som jag sa, våra pulser är picosekunder långa. Vilket innebär att vi kommer till en väldigt, väldigt låg strömförbrukning. Så vid 10 Hz så ska vi vara under 1 milliwatt. Vår marknad, som jag sa, den är redan mer än 2 miljarder dollar stor. Och den förkastas växa med runda slänga 30% varje år. Jag tror att alla som är intresserade av teknologi förstår att det finns ett jätteintresse runt intelligenta sensorer. Det är ju en av de här hetare områdena idag. Konkurrens. Den närmsta konkurrenten vi har sett, det är bolag som heter Infineon, vilket är väldigt, väldigt, det är ett stort bolag i Tyskland, det är före detta Siemens, inom då kiselteknologi.
De har inte releasat sin produkt än. De blir kända med den produkten genom något som heter Project Solly. Den är 9x10 mm stor och det ska jämföras, 90 kvadratmillimeter ska jämföras med våra 25. Och de säger på internet att de konsumerar 54 milliwatt. Och då ska man jämföra det med att vi kommer vara under en. Och sen alla andra konkurrenter vi säger är mycket större och mycket mer, förbrukar mycket mer ström. Vi säger inga andra. Och när vi frågar våra kunder vem mer gör det här och hur jämför de sig mot, så får vi svaret från våra kunder att vi är unika. Mycket tuffare konkurrens har vi från andra teknologier naturligtvis. Och här har vi läckt ut tre stycken olika som vi jämförs väldigt ofta med. Den ena är magnetometrar och de är faktiskt mer strömsnåla än vad vi är. Det är passiva element, vilket innebär att de sänder inte ut någonting, de ligger bara och lyssnar. Vi kan vinna mot dem i många applikationer därför att vi kan ge så mycket mer information än vad de kan. Och vi är mycket mer noggranna. Sen har du ultrasound som då drar mer ström än vad vi gör. Men framförallt, de störs av brus, de störs av ljud och de störs av eller ljudets hastighet varierar med temperatur. Och sen så har du infraröda och det kanske är den tuffaste konkurrenten här, det är den här STS, infraröda time of flight sensor. Men de är störkänsliga mot bland annat LED-lampor, dagsljus och så vidare. Våra kundprojekt, den här sliden har kanske en del sett tidigare och det ser ut som vi inte har hittat på så mycket mer, men det är inte riktigt sant. DidiKey är den första distributören som är en online-distributör som vi har launchat med. Jag ska återkomma till vad vi gör med dem. Sen har du Internet of Things och där hade vi tidigare ett projekt med en parkeringssensor. Vi har inom det området nu ett 15-tal olika kunder som jobbar både med parkeringssensorer men även då mäta nivåer i behållare och i subtunnor. Vi har ett 4-5-tal robotprojekt. Tidigare hade vi bara ett. Vi jobbar fortfarande med en robotgräsklippare för att kunna detektera vad som finns framför robotgräsklippare. Och vi jobbar fortfarande med ett väldigt stort bolag inom bilindustrin med multipla use case. Så att det här är de större projekten vi driver. DidiKey launchar vi på i februari i år och börjar sälja. Vad DidiKey är en online distributor, vilket innebär att deras sales effort slutar med deras webbsida. Det är webbsidan som säljer. Men det har varit otroligt bra för oss. Vad vi säljer, det är de grejerna. Vi säljer en connectorbräda och ett referensbord. Det är det en kund köper för att kunna börja testa vår teknologi. Och så laddar de ner mjukvaran från vår webbsite. Samples, det är det de köper för att kunna bygga prototyper själva. Och sen naturligtvis när de bygger sina produkter i framtiden så kan de köpa de här samplerna i volymer. DidiKey har mer än 450 000 kunder per år och är som online-distributör den största i världen. Det har varit väldigt bra för oss av tre olika anledningar. För det första, så innan vi launchade med dem så gav vi bort våra referensbrädor till kunder för deras utvärdering och var tvungna att skriva kontrakt med dem för utvärderingsavtal. Allt det sker automatiskt nu över internet och istället för att ha en kostnad med att få ut dem här så köper kunderna dem. Otroligt bra marknadsföring. Jag brukar säga det att när DidiKey skickar ut ett nyhetsbrev och säger nu har vi launchat med de här eller nu pushar vi för den här. Det går till 450 000 relevanta kunder över hela världen. Det hade inte vi kunnat åstadkomma själva även om vi har slängt mycket pengar efter dem. Så att det här har varit väldigt bra för oss och just nu och det finns ju en del aktieägare som faktiskt trackar hur mycket som säljs på DidiKey för det är väldigt lätt. Det står ett lager och sen så hur många som är kvar. Men vi säljer runda slängar en referens per dag över DidiKey. Vår produkt var ready for production i slutet av mars eller i början av april. Och vad det innebär det är att det är inte att vi producerar för första gången men det innebär att den är testad och validerad så att den lever upp till alla de standarder som den måste fylla. Och det är framförallt JEDEC-standard.
Det innebär att kunden kan köpa det här och vi kan ge garantier på performance på vår krets över olika miljöförhållanden. Den här connectorbrädan, det är den vi säljer nu. I Q2 så kommer vi att leverera ytterligare en utvärderingsbräda till DigiKey för försäljning. Och det är med flexibla kablar. För att många kunder som har sagt att ja, men det här är jättebra, men vi vill kunna variera vinklar och variera position när vi liksom installera dem i typ en bil eller vad vi nu ska installera dem. Så att vi har utvecklat ett annat referenskort och bräda här för dig. Och sen kommer vi börja sälja moduler. Och vad vi menar med moduler, det är att varje kund idag som tar vår krets måste ta vår krets, integrera den med en processor och några andra komponenter, typ en klocka, och få det att fungera. Och det tar naturligtvis tid och kraft. Vad vi vill göra, det är att vi vill förintegrera det här och sälja det här som ett förintegrerat paket, så att när de köper våra grejer att de väldigt mycket snabbare kan komma till den slutprodukten som de vill. Och när det gäller det här, i första produkten kommer vi sätta in en stor processor, kallat för en M7, men det är en stor, man mäter processorstorlekar med liksom M7 ner till M0. Men vi börjar med stor därför att det enablar alla use cases. Sen kommer vi leverera nya moduler med mindre och mindre processorer för olika kundsegment. Och sen då bara som en avslutande, vi har en världsledande teknologi, marknaden som vi opererar på finns redan. Produkten är klar för massproduktion och vi hoppas kunna skala vår business väldigt snabbt. Nu säger jag att det var sista sliden. Då tackar vi för den presentationen. Så ska vi ta lite frågestund. Då ska vi gå och ställa oss i den här hörnan. Du får börja och förklara för mig lite hur den här affärsmodellen, hur tjänar ni era pengar? Säljer ni licenser eller är det de här modulerna eller är det prylarna? Vad är det? Nej, vi är ett hårdvarubolag. Vi licenserar naturligtvis ut vad vi utvarar, men det gör vi gratis. Vi är ett hårdvarubolag så vi skeppar och vi skalar våra affärer med att vi skeppar kretsar. Mm. Och har ni tillverkning själva då? Nej, det har vi inte. Utan att vår tillverkning ser ut så att vi har en partner som heter Global Foundries i Singapore. En av världens största. De gör vår wafer. Sen skickas den till ett bolag som heter Amkor i Korea. Som sätter på alla de här små bumparna som man behöver för att accessa produkten. Och sen skär man den i små bitar och stoppar in i paket. Sen går det till ett bolag som heter Force Technology i Danmark. Där blir produktionstestat. Och sen får vi komponenterna. Så det tar ungefär, från start till mål, tar ungefär 6 månader. Från att vi lägger en beställning till att vi har en produkt. Mm. Hur pass skalbart är det här om ni nu får stora order så att säga? Vi har när vi satte upp det här gått för de riktigt stora spelarna i industrin. Så att Global Foundries och Amkor är absolut bland de största i hela industrin. Och det har vi gjort därför att om vi verkligen lyckas skala det här stort så ska vi inte ha några produktionsflaskhalsar. Så av den anledningen så har vi valt med att gå till de riktigt dyra spelarna, vilket är dyrare och mer komplicerat. Men vi tror att det var rätt strategi. Mm. Har vi några frågor i publiken här? Ja. Varsågod. Per. Vilka begränsningar har den nuvarande radien på 2 meter? Ja. Vad finns det för möjlighet om ni ökar upp mot 10? Japp. Och det är en väldigt bra fråga och jag kan säga att jag får ju väldigt ofta den. Det är så att vår teknologi faktiskt kan gå längre än 2 meter. Anledningen till den begränsning var på 2 meter, det är att vi satte kravet att paket måste vara mindre än en millimeter högt. Och det sätter begränsningar på antennerna. Så att vi har en del partner som vi diskuterar med som säger vi vill ha längre räckvidd. Kan vi köpa wafers av er? Bygga en egen produkt som går 10 meter istället och
det vi vill och det är en affärsmodell vi gillar och det vi vill göra. När det gäller use cases så framförallt det är många som vill tracka människor i ett rum. Och då räcker det inte riktigt 2 meter. 10 meter hade varit idealt för det. Och det är många bolag som har frågat efter det. Men som sagt, vi har späckat den produkten på det sättet vi har gjort för en viss marknad. Och 10 meter var inte nödvändigt då. Men det kanske kommer andra som gör en 10 meters produkt baserad på vår teknologi. Hur jobbar ni med försäljningen och marknadsföring? Så det finns ju jättemånga områden för det här. Ja. Och det finns tusentals kunder. Men vi började med DigiKey av en väldigt enkel anledning. De är online. De kan leverera var som helst i världen på 72 timmar. Och de är den största. Sen är det så att vi kommer att ha säljkanaler i varje geografi. Och den första vi har annonserat är Uniquest i Korea som är vår partner. Man, förutom att sälja via internet så behöver man vad man kallar för boots on the ground. Man behöver folk i den geografin där kunden befinner sig som pratar det språket och som kan både sälja och supporta dem lokalt. Så vi kommer att ha distributörer i Kina, i Japan, i USA, i Europa och så vidare. Och det är någonting som jag jobbar väldigt mycket med just nu. Och du jobbar för att hitta, det är partners som ni hittar där? Det är partners. Vad vi försöker undvika göra det är att naturligtvis i slutändan måste vi bygga ut vår egen säljorganisation. Men vi vill kunna bygga ut en flexibel säljorganisation där vi har partners som jobbar mer på provision än vad de jobbar på att få en lön. Mm. Har vi med? Och vi fortsätter lite här, du pratade med konkurrenten. Jag läser någonstans att även stora, till exempel Google, sägs vara intresserad av den här typen av grejer. Mm. Är det någonting du känner till och kan berätta om? Alltså, Google gjorde ju ett projekt för väldigt länge som heter Project Solid som använder just den där Infineon-kretsen som jag visade. Och det handlar om gestyrning för mobiler eller wearables. Som jag sa, de var över ett år, Infineon var över ett år för oss när vi såg den videon första gången. De har fortfarande inte launchat sin produkt. Vi vet inte riktigt varför, men utan tvekan så har vi kört om dem. Dessutom så förbrukar de alldeles för mycket effekt för att kunna vara en mobil. Mm. Och när vi tittar på det, kan du säga något om kunder eller alla kunderna hemliga? Så att säga? Alla kunder är hemliga just nu skulle jag säga. Vi kommer att releasa och prata om våra kunder när vi får. När de är klara och när de tillåter oss göra det, då kommer vi vara publika med det. Men fram till det händer så måste vi tyvärr hålla på den konfidentialitet som vi har med dem. Mm. Och det förekommer ju i den här branschen att det är väldigt mycket sådana här avsiktsförklaringar, det är ramavtal och det grejer. Funkar det på det sättet eller är det rena liksom, volymorder? De ordrarna, vi har faktiskt pressreleasat ett antal ordrar de senaste månaderna. Alla de är volymordrar. Det är alltså grejer som vi skeppar. Mm. Och vi, naturligtvis finns ramavtal, men vi ber för avsikt att när vi pressreleasar saker och ting så är det också grejer som vi skeppar. Alltså. Mm. I samband med emissionen så tog ni in ungefär 170 miljoner här och då. Då var ni redan för volymförsäljning. Hur länge kommer de här pengarna räcka eller klara? Tanken är att de ska räcka till vi är kassaflödespositiva. Det är så att vi har ju fortfarande med 165 miljoner kvar i kassan. Och vi bränner någonstans mellan 3 och 4 miljoner kronor per år. Eller per månad menar jag. Så att de pengarna kommer räcka länge och tanken är att de ska räcka till vi är kassaflödespositiva. Mm. Sen är det så att när vi väl börjar skeppa i volymer så behöver vi mycket pengar för working capital. Så att det finns en buffert där i för working capital. Mm. Har vi några mer frågor här? Jag tror jag har ställt det som jag har tänkt på. Du var väldigt snabb och väldigt raka och snabba svar också. Ja. Så att, har ni ingenting mer så får ni fundera på frågor. Och Lars kommer att finnas här utanför kommunikationen också. Och svara på frågor. Så tackar jag för den här presentationen. Det var jätteintressant. Tack.